Hej, jag heter Charlotta Järno och jobbar på Telge Återvinning som utredare inom miljö. I min roll hanterar jag olika utredningsfrågor som dyker upp, men också frågor kopplade till olika typer av vatten som finns på vår avfallsanläggning i Tveta. Det är både lakvatten och dagvatten bland annat. Jag började på Telge Återvinning för ungefär ett år sedan när jag gjorde mitt examensarbete. Det handlade om våtkomposten i Södertälje och det kommer jag alldeles strax berätta mer om. Men först så ska Andreas också få presentera sig. Hej, jag heter Andreas Sundberg och jag arbetar som strategisk verksamhetsutvecklare på Södertälje kommuns övergripande IT- och digitaliseringsenhet. Jag arbetar brett med digitalisering inom kommunkoncernen, riktat både mot kommunkontor och olika bolag. Jag arbetar med strategi, verksamhetsutveckling och projektledning inom flera olika områden. Till exempel Internet of Things, öppna data, artificiell intelligens, automatisering med RPA, blockkedja med mera. Vi försöker i Södertälje att ta ett samlat grepp om digitaliseringen. Man kan säga att vi arbetar med flera olika tekniker samtidigt och vi ser till exempel inte blockkedjan eller AI som egna stuprör utan som delar av en större helhet. Vi försöker att hitta olika synergier mellan teknikerna och tänka oss på något sätt att allting hänger ihop till en helhet som sagt då. Till exempel testar vi nu då tillsammans med Telge Återvinning att mäta fyllnadsgrad i enskilda avlopp och bottentömmande behållare för till exempel glas, plast eller brännbart. Syftet är då bland annat då att möjliggöra tömning efter behov istället för tömning efter schema. Vi testar även artificiell intelligens för att effektivisera planeringen av olika tömningsrutter. Nu går vi in på rubriken till det här seminariet. Avfall är en resurs. Och vart tar då avfallet vägen? Ja, det är en fråga som många av oss ställer oss. Speciellt idag när vi i allt högre grad sorterar vårt avfall innan vi lämnar det ifrån oss. Telge Återvinning har en långsiktig vision att införa spårbarhet på de flesta av våra avfallsflöden som vi hanterar. Det skulle ge en möjlighet att öka transparensen mot våra kunder och samtidigt säkra att resursen avfall tas tillvara. Som ett första steg mot den framtiden så har vi, tillsammans med digitaliseringsenheten på Södertälje kommun, påbörjat en förstudie som exempel på hur spårbarhet skulle kunna fungera. I förstudien så tittar vi på det system som mitt examensarbete handlade om, nämligen våtkomposten i Södertälje. Jag ska börja med att förklara hur systemet ser ut och vilka utmaningar som finns där. I Södertälje så finns det ett kretsloppssystem för enskilda avlopp som går ut på att källsortera toalettvatten från extremt snålspolande toaletter samlas upp i slutna tankar. Telge Återvinning, vi är ansvariga för tömningen av de slutna tankarna och toalettavfallet lämnas sedan till en behandlingsanläggning som kallas våtkompost. Där hygieniseras toalettavfallet så att det sedan säkert kan spridas på åkermark. På det sättet så kan viktiga näringsämnen som kväve och fosfor återföras till växterna och till viss del ersätta mineralgödsel. Systemet med slutna tankar förhindrar även näringsläckage från enskilda avlopp till övergödda vattenområden. Så här så ser systemet väldigt enkelt ut med få aktörer. Vi har fastighetsägaren som har den själva avloppslösningen och samlar upp toalettavfallet separerat från andra avloppsflöden. Vi har en entreprenör som sköter tömningen av tanken och levererar avfallet till våtkomposten. Och där så ser en driftansvarig till att det behandlas och sedan så kan produkten spridas i jordbruket. Om vi zoomar ut lite så ser vi dock att vi kan lägga till många fler intressenter som är inblandade och som på olika sätt vill veta att systemet fungerar som det ska. Vi har miljökontoret som ger tillstånd om enskilt avlopp till fastighetsägaren. Och vi på Telge Återvinning, vi anlitar en underentreprenör för utförandet av slamtömningarna. Det är Telge Nät som är det bolag som äger våtkomposten och Länsstyrelsen utövar tillsyn mot anläggningen. Sen är anläggningen dessutom certifierad enligt SPCR 178 och genom RISE och det ställer ytterligare krav. Vi har lantbrukaren som i det här fallet sköter driften av anläggningen och sedan sprider produkten på sina åkrar. I sista ledet så har vi konsumenten, eller inköparen, av det som produceras i jordbruket. Och slutet på kedjan kan bli olika lång beroende på
vad det är för typ av produkt som odlas. Det som i princip alla dessa har gemensamt är att de i grund och botten främst är intresserade av samma process, nämligen leveranserna till våtkomposten. Det är viktigt att toalettvattnet som samlats upp separat inte blandas med andra typer av slam som är förorenat av till exempel metaller eller kemikalier. Och även fastighetsägaren som har investerat i den här speciella avloppslösningen och separerat sina avloppsflöden vill veta att syftet uppnås och att toalettvattnet verkligen levereras dit det ska. Så spårbar insamling och leverans av det sorterade toalettvattnet skulle förutom förbättrad intern uppföljning ge ökat förtroende från kund. Och Andreas ska nu berätta mer hur det skulle kunna gå till. En blockkedja består, kan man säga, av en mängd sammanlänkade block kopplade till transaktioner eller händelser. Alla block i den här kedjan, de är kopplade till varandra och blockkedjan är som en digital huvudbok, kan man säga, över transaktionerna. Informationen som är kopplad till kedjan kan inte ändras utan att de andra blocken i kedjan påverkas och det leder då till en hög tillit. Teleåtervinning genomför nu tillsammans med oss på Södertälje kommuns digitaliseringsenhet en förstudie för att då testa blockkedjetekniken i systemet med de extremt snålspolande toaletterna och våtkomposten då, det som Charlotta berättade om. Tanken är att de här transaktionerna som registreras vid insamlingen från fastighetsägarens tank och vid leverans av materialet till anläggningen, allt det ska registreras i blockkedjan och därmed säkerställa att allt har gått rätt till och att inga uppgifter kan ändras längs vägen. Det skulle i ett framtida utvidgat scope gå att registrera alla olika aktörers händelser och transaktioner, till exempel en tillsynsåtgärd eller själva spridningen som lantbruken gör på sin åker. Genom de insamlade och i den här blockkedjan då säkrade uppgifterna är tanken att alla aktörer i den här kedjan ska ha en transparent och tillförlitlig insyn i processen. Att alla ska kunna lita på att allt har gått rätt till på rätt sätt. Det är såklart ett ganska begränsat case. Och det är lite meningen också. Vi använder den här förstudien som ett test av tekniken med blockkedjor. Och för att bygga en förmåga internt i kommunen då, att arbeta med blockkedjan då, inom resten av Södertälje kommun och kommunkoncernen. Vi ser en mängd olika potentiella tillämpningar av blockkedjetekniken. Till exempel att kunna säkerställa att betyg i vuxenutbildningen inte förfalskats eller förändrats efter utförandet. Och det är ganska enkelt att förfalska idag. En annan potentiell tillämpning av tekniken är just inom just återvinning. Det är att säkra kedjan av materialåtervinning. Till exempel glas, plast eller papper som man sorterar. Det finns återkommande myter i samhället nämligen om att allt insamlat material blandas och förbränns. Och att det inte är någon egentlig mening med att sortera sitt avfall. Och det stämmer såklart inte. En idé vi har är att med hjälp av blockkedjetekniken säkra och synliggöra varje steg i den här kedjan. Från hämtning av till exempel papperskartonger från ett återvinningskärl. Leveransen till återvinningsanläggningen. Sorteringen, mellanlagring, leverans till förpackningsindustrin och många andra steg. Att kunna visa på att allt återvinns på rätt sätt och hur mycket CO2-utsläpp till exempel som har sparats genom sopsorteringen. Det handlar helt enkelt om att bygga tillit med hjälp av den här tekniken. Ja, så med den här förstudien så tar vi nu ett första steg med blockkedjeteknik och testar hur vi kan spåra kedjan av händelser vid både insamling och leverans av material till våtkomposten. Lärdomarna från det här projektet tar vi med oss vidare och vi får se vad nästa steg och nästa tillämpning kan vara. Vi på Teleåtervinning ser med stor förväntan på både den här förstudien och vårt fortsatta arbete med digitalisering som ett verktyg för att vara med och skapa ett bättre, smartare och mer hållbart Södertälje. Tack för att ni har lyssnat.